Den här delen om AI som stöd vid akademiskt arbete handlar om skrivstöd med exempel såsom att förstå vetenskapligt arbete, avsaknad av källhänvisning, grammatik och stavfel och meningsbyggnad. 1. Förstå hur ett vetenskapligt arbete ska vara uppbyggt. Där är det jättebra om du förklarar vad det är du egentligen skriver om och ber den att förklara de olika delarna i en vetenskaplig uppsats och vad som bör ingå. Då får du också bra svar. Och det du får i början är ju en väldigt översiktlig beskrivning. Så om du känner att du behöver lära dig mer så kan du fråga till exempel vad är det för skillnad på resultat och diskussion och så vidare. Så ge dig inte, dansa vidare. Och du kan ju också fråga om annat, till exempel. Finns det någon strukturell skillnad beroende på om man skriver en kvantitativ eller en kvalitativ uppsats? Spoiler alert, ja, det finns det. 2. Identifiera avsaknad av källhänvisning i text. En liten varning till dig. Använd inte generativ AI som ett verktyg för att ta fram källor. Det finns bättre verktyg för det. Om du till exempel är student på Högskolan Kristianstad så rekommenderar jag dig att använda bibliotekets supersök för att hitta vetenskapligt material. För att skriva så här kan du göra, men det är bättre att ta en del av texten, för AI är mycket bättre på att hantera en mindre mängd. Här kan du klistra in din text och fråga om var saknas det källhänvisningar i min text? Och då kan AI identifiera påståenden som du har skrivit där den inte hittar någon källa till dina påståenden. Alla påståenden måste ju ha en källa. 3. Granska text för grammatik och stavfel. Återigen så plockar du in en bit av din text, några meningar eller ett stycke. Här kan du skriva att det känns fel men du vet inte riktigt vad. Och då kan den identifiera att du har stavfel i din text som i det här exemplet. Och att det också finns syftningsfel. Och kanske du kommer på att oj, men det här är ju någonting som jag råkar ut för mycket. Och då kan du ju be den generativa AI:n hur du lär dig att undvika det i framtiden. 4. Föreslå förbättringar i meningsbyggnad. Att bara skriva så här är ganska lönlöst om du klistrar in hela din text. Återigen funkar det bättre om du tar en del av din text, några meningar eller ett stycke. Och sen förklarar du vad du egentligen du vill ha hjälp med. För då får du också bra svar. Här föreslår generativa AI att du ska dela upp meningen för att göra den mer läsbar och använda kolon för att tydliggöra de steg du har och så vidare. Och du kan lära dig mer genom att fråga.